jävla massa folk som landar här kan jag säga. Det där röda huset ser dock jävligt clear ut än så länge, eller vad? Ja, jag tar granen som är precis utanför där. Jag gör det. Jag var på väg till den, men kör du. Jag landar i gallerhuset där. Sämt oss. Yes. Det var jag som öppnade och steg den där. Det är du som... Han ligger ner, han ligger ner. Sorry. Games bästa kills, nära var det. Ja. Kunde gått. Jävla medkit får jag. Är du nere i källaren, Adil, eller? Ja, jag är redan lootat hela den. Ja, det var. Jag har dock inget är jävla bra. Är ni inne i mitthuset? Det är massa folk borta till... Ja, vad blir det? Southwest, typ. Uppe i huset. Hoppa ner igen. Uppe igen. Ner igen. Svårt att... Du lär röken, alla. Ja, precis. Ja, ni avancerar ditåt, alltså. Ja, för fan. Jag kommer, jag kommer. Det är någon i detta huset där jag är. Jag kan slänga in en liten granatjävel om du vill. Nej, jag är inne. Så det uppskattas inte. Här, men nu tick, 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 tick. Ja. Inte vinden. Jag stänger dörren här nere. Jag vet fan vad han är. Tog vägen då. Han kanske hoppade iväg någonstans. Nej, han ligger. De ligger här nere. För helvete. Under trappen, under, eller? Under trappen, ja. Tre stycken, du. Nej, det är ju jävligt typiskt att det är jag som åker på det också. Varför se, sitter de bara? Jag ser en fot av en kille. Vad fan var det hände? Ta det stora jag helke. Tack, Smara. AR är ju välkommet, det har jag inget. Alltså, jag kan lägga, jag har bara alltså, jag hittar den nu, menar jag. Jag tror det låg två sådana små flaskor med armar här borta. Oh, jag tar fan gärna en sån. Mm, jag bara, jag plockar inte upp dem, jag bara såg dem låg här borta. Någonstans. Fan. Ja, här inne är en kista, men. Ja, jag ser lite upp den här flaskor, jag tror de låg typ i fotbollsplan eller någonting. Här är så bygger framför mig, jag vet. Jag kommer till dig. Det är två, jag vet. I huset, eller? Ja. En utanför och en... Jag vill hoppa fälla där inne. Ja, jag hörde med. Vi har USP-fight. Oh shit, de kommer från... De kommer från andra sidan, boys. Ja, jag kommer, jag kommer. Vilket håll? South, south. Nedanför mig. Nere på taket. Vad fan var det? Han laggade. På, en är redan inne i huset. En är knockad. Ja, en är inne i huset någonstans. Jag hörde honom steppa rätt jävla flitigt där inne. Mm, jag såg honom på taket senast. Jag var på taket. Det var inte mig du såg mig. Ja, vad är det? Han är död. Ja, vänta då. BRB var som att stänga frysen. Sa han stänga frysen? Jag tyckte det. Jag tyckte han sa ringa först. Jag förstår inte. Vänta, jag ska ringa till frysen. Här ligger sniper Johan om du vill ha. Ja, tack om du vill ha. Nej fan, kör du en lite. Jag har en scarf så delar vi upp lite. Ja, jag med. Jaha. Jaja. Han är på andra sidan här vid. Han sköt ihjäl honom. Jag hörde dig men jag kunde inte ta honom. Ja, va?
rakt fram hit bakom trädet. Två stycken. Ja, jag ser honom. Ska vi köra? Ja. Han träffar igen. Bakom oss, bakom oss, herregud. Det är tre stycken squads här. Oh, nu blir det creep. Vad fan är de bakom oss? Och jag blev träffad igenom fucking väggen. Det är några bakom dig nu. Och sen är det några diagonalt om dig. Och sen är det några bakom oss. Titta på kompassen och se vilket håll det är. Ja. East SC, eller East SCS typ. Typ 165. Och sen var de 300 också. Är det någon som bygger sig upp eller? Inte vad jag hör än. Jag har stort medic-back hemma. Ja, jag har bandage. Och bot. Det är jävla massa fight där borta. Jag har ju ingenting att snipa med liksom. Oj, jag byggde in Adilin. Ja, men jag bara en dörr ut. Ja, men det är en trapp jag byggde. Jaha, ja, men det är lugnt. Den kommer jag fan ur. Nej, det är jag fan inte fitta med. Det är bara att slå på sig. Fuck, men kan de överleva fast man inte bara. Måste ju tillbaka med för att komma in i ringen. Ja, vi kanske bör röra oss. De kommer ju... Till slut kommer de att komma till oss liksom. Ja, jag tänker lite samma sak. Vi löper. Ja. Är det mot oss de skjuter eller? Jag vet. Ja, i så fall upp mot vår bas där vi. Tack Fudge för att du räddade oss båda två. Ja, tack så mycket. Fudge, du är en hjälte. I wanna have your babies. Not damp by the storm. Ursäkta om honom. Ja. Här är fight med. Nej, men dö inte då för fan. En knockad. En till knockad. Ja, många är där nere. Vet du vad jag ska skjuta på? Ja, en är dödad. Skjut på alla. En är sniper. Jag tittar bakom oss, tänker jag. Jag har bara 9 skott kvar. I min AR. Men ta min annars har vi. Är jag kuta nu? Jag löper mot dem, YOLO. Ja, men vänta. Vi kommer med då. De bygger 330 rätt långt bort, så jag tror inte de är med om att vi tittar på mot dem. Frågan är om de har, jag tror de stack iväg de här. Nej, det är någon ner. Ja. Ja, jag ligger där. Det gör han med. Ja, det är så här det är så man gör i oss. Man ressar folk först och sen går man och lotar in som du. Ja, men jag visste ju att du kom där. Ligger en skar här uppe till något. Så jävla lotkåt är han i oss. Har du ett stort med? Hittar du på det? Ja. Jag har ju ett medkit. Ja, jag tar gärna ett. Är de uppe på berget eller? Ja. Jag har chans att komma ett annat håll, Johan, än dig. Mm. Så flankar vi dem från båda håll. Ja, distraherar ju dem rätt jävla bra här borta ju. Ja, det är gött. Var är du, Johan? Jag springer. Eller skjuter som fan. Ja, de ser dig, eller? Mm. Jag har ett HP kvar. Jag är snart inne i skiten. Ja, jag tar dem rätt låg. Han du sköt på oss. Ja, jag fick han. Den snubben i alla fall. Ja, nu skjuter de mig från andra håll också. De healar varandra. Jag är på väg upp, jag med nu. Springer full karriär, jag. Ja, det var. Akta bakom dig! Satan, så går det att bygga.
Ah, jag kom bakom dig. Ah, sköt ihjäl mig. Jag sköt ihjäl dem. Var det alla eller? Ja, jag fick alla. Ja, jag ser dem. Jag ser... Det är ett lag kvar va? Ja, det är ju... Det är ju att bli det. Sju kvar. Ja, att jag dog är ju helt värt för att ta den höjden. Lite, kanske. Han, ja, det är massa det, ja. Jävla... Det kommer ju under oss. De bygger under oss. Ja, det är typiskt. Är nerför, precis. Ja. Precis nerför. Han är själv, typ. Han kommer nu. Han kommer upp. Ja. Han är under det lilla taket där vi... Där. Där byggde någon med. Fan, tog han vägen? Han är längre ner. De bygger ju bakom oss, Jas. Alltså, SC. Ja, jag vet. De springer ju som yra höns där nere. Vi måste ju flytta på oss med. Där. Men det är nära, jag hör någon steppa rätt nära. De är tre här nere. Vill vi ens gå ner där är ju frågan, Jas. Vi måste göra snart. Det är helt sjukt. En knocka. Alltså, ja, jag har träffat en och ett HP någonstans alltså. En är under granen där. Ja, han är jättelåg. Nej, han dödade han som var jättelåg. Dödade honom, dödade honom. Nice. Sista är oklar. Två kvar. Jag såg en springa, SC för ett tag, så jag vet fan om det var han då. Åh nej. Jag dödade en SC, i alla fall. Jag behöver skott nämligen. Ja, jag har 822 skott, så jag kan droppa till dig. Droppa till M4, för det är det jag behöver. Bygg upp en liten bas här nu. Oj. Bygg, Anders! Han är ovanför dig. Han är HS-ad. Hila dig, om du kan. Det är det jag tänker han gör också nu. Eller inte. Han är det. Bra. Snyggt. Wow! Nice. 10 kills. Fan, när vi gjorde bra att ta över den höga hill så det inte så igår. Nej, det gick jävligt bra att vi kom från två håll.